Hello, Henrik. Hallå, Mats. Hittar du ut här idag? Ja. Pussar på dig. Ja. Fotbollsträning och sånt, vet du. Ja. Trevligt för dig. Ja. Hur går det själv, va? Vad gör du idag? Jag har syskat upp. Ja. En kopp kaffe har varit jävligt gott just nu. Jävligt gott just nu. Ja. Hur gör du för dig, då? Jag har sett ett vak och skrämt en fisk. Ja, jag har sett två vak. Oj, det är en som snurrar här typ 3 meter från mig. Jaså. Nej! Precis där. Jag ser den nu. Ja, det är 2 meter ut. Alltså. Ja, upp. Kom igen. Nej, han simmar bort. Han simmar ditåt. Jag ser den. Ja. Och. Simmar han bara under den? Nej! Ja! Oh! Yes! Nej, han simmar inte under den. Nej. Ja, bra. Jag fick en fisk. Tack för hjälpen. Va? Tack för hjälpen. Ja, varsågod. Det var jätteroligt. Nej. Va? Ja. I eting. Yep.